Vill du veta mera så går du bara in på vår hemsida silikon.nu, för där står allting som du behöver veta. Och nu under våren så kommer vi träffa ett antal tjejer som har hittat sin stil och sitt sätt att uttrycka sig på. Den tjej vi ska träffa ikväll, hon har hittat sin inspiration i Jamaica. Genom Bob Marleys musik så fick jag höra talas om Rastafari då, Haile Selassie, som är Etiopiens före detta kung och kejsare. Så det var så det började. Jag levde som ett dubbelliv ganska länge. Det är inte ens mina föräldrar så jag vet om, visste om att jag trodde på Gud och läste Bibeln och sådana saker. Det är viktigt med detaljer för att smälta in i Rasta-kollektivet. Frisyren mest, det kan vara ett yttre tecken på att man är Rasta. Sen finns det många Rasta som inte har dreadlock som kanske är ännu mer undercover ute på stan. Så. Varför är musik så otroligt viktigt för dig? Ja, för genom den här musiken som jag fick reda på om Haile Selassie och... Det är bland annat det som är viktigt för mig, att spela musik för att ge andra människor en chans att höra talas om honom. Vad är för skillnad på Rasta och reggae-folk? Jag vet inte. Jag Rastas är ju tro på Gud. Jag vet inte. En normal människa som gillar reggae behöver ju inte tro på Gud, utan man kan ju gilla reggae ändå.